Ja, varsågod och ta äpple du. Ja. Ja, du måste spisa då. Sen om du syns det var gott. Åh, nam nam, var det gott? Vad är det gott, är det? Vad var det? Nam nam äpple. Var det surt? Ja, det kanske ska stå lite grann längre. Ja. Det är lite sura. Ska vi finna några fler äpplen där uppe? Ska vi det? De är goda.